Det har nu blivit dags att fylla på med nya bålar. Men först så ska jag då fixera den och den med hjälp av en spik som jag har sågat av. Och jag ska ta och slipa den i andra änden också där så att den blir vass. Och jag nöjer mig med de två. Den här använder jag istället för trädubb. Det är inte antikvariskt korrekt, men det kommer att fungera väldigt bra. Och det kommer att hindra bålarna från att bågna sig. Sen kan man ju då fråga sig, hur ska man få de nya bålarna på plats? Och hur gjorde man förr i tiden när man fyllde på de här bålarna? Jo, då kunde man antingen börja lava dem mellan stolparna innan lejden hade kommit på plats. Alternativt så, som vi ser där uppe, så kunde man ha en skåra i ena stolpen där man då fällde in bålan. I det första hålet som jag ska fylla igen, där finns redan ett uttag upphugget. Jag behöver justera det lite. Men det ska nog funka. Och då är det ju så att man hugger ju upp den sida som är, har minst timmer så att säga. Skulle man hugga upp här på den sidan, då försvagar man ju stolpen mer i förhållande till om man tar den här tunna delen. Då är det dags att ta längd och breddmått på de nya bålarna. Jag mäter inte från botten till botten i skårorna. Därför att jag måste ha lite distans, kanske på en centimeter. I annat fall kommer det bara att kärva sig när jag ska få ner de här. Så en centimeter från botten då. Bredden på skårorna är ju lite flytande. Men jag tror jag kan hålla mig till 3,5 centimeter. Sen ser vi här då att de gamla bålarna, de är ju fasade, avfasade. Det är gjort med en yxa. Och de är alltså svagt konformade i ändarna. Det är ju såklart den understa då jag ska ha. Men de ska vara 138 gånger 3,5. Och jag ska få ut tre delar av den. En sak som kan vara intressant att nämna det är att när man tittar på gamla bålar så finns det vissa som kan se lite så här trapezoida ut till formen. Och det har att göra med att det är helt enkelt topp och rotända. Så när man fällde den här furan till exempel så då la man inte vikt vid att såga kanterna helt parallella. Utan man barkade av, hyvlade till och sen blev det vad det blev. Och sen har man då staplat dem så att de passade någorlunda bra. Jag kommer bara att följa den här raka linjen som den nedersta plankan ger. Och det betyder att den sista jag sätter, den kommer jag då att få kilsåga aningen så att den ska passa in. Jag ser redan här nu att det lutar ju uppåt i denna änden. Så man får improvisera lite grann. 38. Som ni såg så använde jag motorsåg. Det var ju ingenting man hade när den här ladan byggdes. Man får ganska fula märken. Men den tidsbesparing jag gjorde är oerhört värdefull. För de här ändarna kommer ju ändå sen att bearbetas. Och de kommer att bearbetas på samma sätt som de övriga bålarna har bearbetats. Och det är för att jag vill få ett speciellt visuellt intryck av den här renoveringen. Det är den bearbetning jag behöver göra. Den är ungefär 0,5 centimeter på var sida.
Ja, då är den här sidan klar. Och nu har jag bara 11 sidor kvar. Jag ska först nämna också att jag är ju naturligtvis ingen timmerman. Så att, men det finns säkert timmermän som ser detta som kommer att skratta sig helt fördärvade. Men det får jag bjuda på. Då ska vi se hur den här passar. Och då ska jag vända kärnsidan utåt. Det var en jädra dum arbetsställning. Nu har jag fått in den så här långt. Då ska vi se om jag kan bonka till där nere så att den reser sig. Nej, jag får justera den lite till faktiskt. Jag har nu juxat lite med detta. Och det är så här att jag måste ta och snäva in det här. Det måste bli ännu tunnare här i ändan. För det finns lite knutor eller vad man ska säga i stolparna som gör att det tar emot. Och då är det lättare att justera i denna än att justera i de gamla torra ekstolparna. Nu när denna är på plats så ska jag göra som jag gjorde här. Jag ska lyfta upp den lite och sen ska jag sätta ett grovt spik här. Som ersättning för dubben. Så kommer inte den här att vågna sig. Jag tyckte det var en väldigt bedrövlig passform egentligen här mellan den nya och den gamla. Så innan jag bankar ner den nya så ska jag försöka jämna till den undre bålan lite där. Den var rätt ojämn. Så nu ligger den på plats och jag har även hyvlat den. Nu är den så himla fin och jämn. Och där ligger den nöje på plats igen. Det var en väldig skillnad.